Hej, Öznurjan heter jag. Kobane var en stad där folk levde i fred och frihet. I alla fall så såg det ut på ytan. Men nu är staden förstörd och helt demolerad. Barnen har ingen skola att gå till och de har ingen hopp och ingen framtid att se fram emot. Men du kan hjälpa dessa barn. För runt olika flyktingläger så vill och hjälper humanitär initiativtagare till med att bygga skolor för dem i baracker. Och deras mål är faktiskt att bygga upp en ny skola från grunden i Kobane. Och du kan vara med och hjälpa dem. Så gör det. Hjälp med vad du kan ge. Det skulle vara uppskattat. Både för barnen och för staden Kobane som återigen kan leva och blomstra. Tack för ditt stöd. من ناوم بيرجو عزيزيا كردمو خلقي كردستانم من بشتيواني هومانيتار انسياتيف تاغريكم من اموه ايما حمومان بيكوا يارمتي يكتر بكين دست يكتري بگرين بوي بتوانن دهاتوكي باش بو من دالكان من لمعزنا خوشيا پيا بكين بوي بتوانن دهاتو من دالكان من روناك بيت بوي بتوانن من دال بيت من دال بير لشر و نخوشي نكاتوا بوی مندال بتوانه پرورده بکرد و ولاتا کمان ده حتوی که باشی هبید همو من پیکا و با دستی یک تری بگرین و یارمتی مندال کن بکین سباز بو ایوان پیرژا عزیزی Jag heter Jonas Lixell och jag stödjer humanitär initiativtagare för att alla barn har rätt till en utbildning. Skolan ger barn självständighet och möjlighet att påverka sin egen framtid. Att rädda liv kan också vara att skapa en skola som är rättvis och välfungerande. Du kan hjälpa ett kurdiskt barn till ett bättre liv. خشک و برای نجاون در عالم ای انسان ای دنیا گلک زاروک کوبانه و شنگاله محتیج یاری کاریاونا گلک جوانا تازی برچی بیدرن بی قلم و بی دفترن ورم بهورم مکتب آجوار بکن دا فیری نبی ساندنه و خودنه ببن ورن آری کاریا انسیاتیوا کردی انسانی لسوید بکن Galaxy Pass, Joan Hajo.